Står vi i besiktningen i Vara. Härligt. Bra. Ja. Går den igenom idag? Fy. Alltid. Alltid? Ja. Har jag varit på besiktning? På väg till start. Ja, tror jag. Jag gick igenom besiktningen. Det får vi väl vara nöjda med. Väldigt nöjda med. Bra start idag. Bra start. Här är vi på rallyt. Det kommer Robban. Yes. Nu är vi dags. Vi har rekat noten. Vi har ätit korv, Druckit kaffe. kaffe. Ja. Vi har kollat däcktryck, hjulmuttrar. Har vi kollat det? Nej. Nej. På kärran gjorde vi det i morse. Ja, det gjorde vi. Ja. Kärran har jävligt fint däcktryck, men rallybilen Ja, lite vi mindre kollar bra närmare. däcktryck. Vi har startat med 107 idag, så vi går ut lite senare. Det har regnat ganska mycket, så att, ja, det här blir lite spännande med hur vägarna kommer vara, tror jag. Men innan vi säger för mycket så måste vi passa på. Idag gör vi ett litet roligt samarbete med Mocomp. Så vill ni ha chans att vinna skithäftiga Alpine Stars-grejer, handskar, keps, så gå in och gilla det här klippet och skriv en liten kommentar, vad som helst, under i YouTubes kommentarsfält här. Så kommer jag lotta och så har du chans att vinna skithäftiga Alpine Stars-grejer på Mocomps hemsida här sen. Bra, va? Ja, det är jättefräckt. Jag kommer gilla. Kim åkte ju kartläsare i Trollhättan i grupp H med Thomas Lidén, och det gick ju skitbra. Asbra. Vad kom ni? 2. 2 i B-förare, grupp H, skithäftigt. Finns det någon film om det? Det finns film. Vi skickar iväg på en liten åktur med Kim i grupp H, tycker jag. Yes, men idag åker vi Volvo 240 och ja, vi kastar oss ut, tänker jag. Ja, det är lika bra. Vi kör. Vi väntar inte längre. Flat out. Hej då! Kolla sig bra. Nu får du farten lite av sig. Ja, nej, det blir stenhårt idag. Så det kommer till att bli runt, tror jag. Det här känns farligt nu. Nu är vi Det är taggade. bra. Vi börjar boosta det innan här nu.
varit så många som har hört av sig och varit så oroliga nu. Ja, men Att nu det är, vi inte är någon äntligen, rallymat med Leif längre. nu är vi äntligen i fas igen. Här är den ju. Idag är det osthamburgare. Är det Sverigegrillen? Detta är Sverigegrillen. Vad är hemligheten bakom de här då? De här är ju då förstekta marinerade högrättsburgare med en specialidamerost. Så jobbar vi idag. Det är väldigt mycket ketchup redan. Ja, det är väldigt mycket. 4 cylindrar med oss, så blir det 40. Service Kim. Ja, 3 stäckor. kör där ja. Mm. Ja. Precis kört lite rallymat med Leif. Ja. Det var en fin hamburgare. Ja, det var 5 plus 5. Plus 5 hamburgare. Ja. Nej, vi har kört 3 sträckor. Väldigt varierande resultat. Vi börjar ju med en förbannad snurrning. Ja. Surt. 2an gick okej. Kanske körde lite för mycket på 2an och tappade otroligt mycket tid på det, verkar det som. Så att det var lite frustrerande. Men 3an nu så kändes det jävligt bra både mellan mig och Kim här, tycker jag absolut. Så vi bygger vidare på den. Just nu verkar det som vi ligger 4. Isak och Kristoffer är ju vrålsnabba där fram, alltså. De har ju riktigt SM-tempo, verkligen. 2 stycken kvar. Nu kör vi. 100%. Tillbaks i service. Dagen är slut. Vad tycker teamchefen om det här? Hur har dagen varit, pappa? Det har varit bra, lite för lite grillning, men vi får öka till nästa gång. Fan också, alltid denna grillningen alltså. Vi tar nya tag med grillningen, jag lovar. Så ja, vi kom 4 idag. Kanske inte riktigt där vi ville hamna. Men ja, vi kom 4 i alla fall. Fan, det har varit en härlig dag alltså. Ja, roligt då. Ja, Väldigt roligt. ja. Kanske inte riktigt där vid tiden vi vill vara, men jag tycker ändå det har varit underbart alltså. Glöm nu inte och så gå in och likea och skriv en kommentar, så är ni med i utlottningen om ett par grymma Alpine Stars-handskar från Mocomp där, och en hatt också. Eller säger man hatt? Man kan vinna en Alpine Stars-hatt. Vi checkar ut här för idag, tänker jag. Tills vi hörs igen. Hej på er. Hej då allihopa!